0,45, ja det verkar ju fantastiskt, eller hur? Ja, de flesta förlitar sig nog på vad färddatorn säger, men stämmer det? Stämmer 0,45. Nu kör vi i Eco Pro och då ska det vara riktigt ekonomiskt. Och vi känner det på bilen, den är lite sådär trög, ni vet. Den växlar inte ner och ja, den är ju inte direkt inspirerande. Så man känner att vi kör ju i Eco-mode, det gör vi ju. Men är vi verkligen nere i 0,45? 0,45 är ju väldigt lite. Vi ska ta och kolla när vi kommer tillbaka, så ska vi ta och fylla upp vår testtank som vi har där bak och se hur mycket den egentligen har dragit under den här resan. Är det 0,45? Då ska vi se hur mycket den har dragit. Ja, det ser ut som den har dratt mer än 0,45 i alla fall. Men vi ska räkna på det. Nu har vi varit ute och kört och vi har ju kört jättesakta. Vi höll 80 km i timmen. Det var jobbigt. Det kändes väldigt konstigt när till och med lastbilar körde om oss där. Men vad gör man inte för att få ner bränsleförbrukningen? Det är ju dyra droppar detta här. Men vi körde ju Eco-mode. Och det är ju det läge där den går som snålast, eller ska gå som snålast i alla fall. Vad som händer, det är att växellådan den upplevs lite annorlunda. Den håller kvar lite längre på växeln. Och samma sak att den växlar inte ner så fort. Man upplever det som att gaspedalen blir lite trögare. Och ja, det blir den ju också. Men det intressanta var ju att som ni såg så stod det 4,5 på mätaren. Färddatorn visade 4,5, alltså 0,45 liter per mil då. Det blev man ju jätteglad av. Men när vi sen tankade upp den så visade det sig att det stämde ju inte alls. Utan den drar 0,48. Så det är ju en liten skillnad där. Och varför det är så, det vet jag inte. Men man blir ju lite gladare när man trycker på Eco-knappen tydligen. För då får man ju en lägre siffra om ingenting annat. Så vi ska ta och verifiera det här på olika sätt. Och vad är egentligen färddatorns siffra? Jo, det är en mängd beräkningar inuti motorns styrenhet som beräknar differenstrycket på olika ställen där det finns förstrypningar, alltså spridaren då. Och den vet ju inte exakt hur cylindertrycket är, så därför så får man ju en skillnad. Men man tycker ju att den skulle klara det lite bättre än detta. Färddatorn den räknar ju på spridarens öppningstid. Och den vet ju vilket tryck som är i... Den vet ju vilket tryck det är i fuel railen, alltså före spridaren. Men den är ju inte riktigt säker på... Kan ju inte vara, för det finns ingen cylindertrycksgivare. Så differensen mellan cylindern och fuel railen vet den inte, utan det räknar den på. Och då ser man här att det kan tydligen bli fel. Och inte så lite heller faktiskt, om man säger 7%. Jag tycker nog att det är lite väl mycket. Det är lite väl glädjesiffra det här, det måste jag nog säga. Det hade jag förväntat mig lite bättre noggrannhet. Så nu fortsätter vi. Vi har konstaterat att färddatorn den stämmer inte. Vi fortsätter våra mätningar och vi ska ta och prova ett annat bränsle här. Så
Vi ska leta upp det bränsle som den går som snålast på och som ska räkna lite grann på kostnaden också. Så häng med, missa inte detta.